seger! Fin fångst du fick, konstapeln. Tack, chefen! Undrar var de andra gömmer sig. Vi gjorde det! Vi är rika! Vi är grymma! Var är... Sis? Odugliga, värdelösa! Stick iväg! Ja? Jösses! Vad det stinker! Vi behöver en ny plan! När Sis släpps ut kommer de att tjata legobitar ur oss i flera dagar! För skjutsingen! Nu tror jag har det! Vi ska bygga! Nämen! Ha? Sis! Va? Reset, cheferino! Fortsättning följer. Meddelande till alla bergspolispatruller.